около нее, да? Da fucker vi opp subtunna litt. Damene først. Jaha, stenmors. Styrig. Från Hissen AB. I Norrmäla strand 66. Och de suger. För de vet inte vad en tillväxtnummer är. Triangeln är där. Coolt. Hissen byggdes. Va? Är det Hissen AB? Ja. Hissen byggdes. Snyggt när du har tagit den namnet. Mm. Våning 7. Jävlar, vad begränsande. Oj. Ja, ska du in igen då? Bra grejer. Den våningen.